God förmiddag, välkomna till Trading Direkt. Ni som följer programmet vet att rapportsäsongen den börjar mattas av lite grann, i alla fall vad gäller de riktigt stora bolagen. När jag kollade på vilka som rapporterar nu idag så såg jag att nästan lite övervikt bland de lite mindre bolagen. Mycket bolag på First North och på Spotlight, på de mindre listorna alltså. Men utöver rapportsäsong och det som vi ska kolla på så ska vi också kolla på teknisk analys idag såklart. Det är Tobbe Rosén som står för den fortfarande och han kommer kolla på de här aktierna idag. Intressant i listan här tycker jag är Swedish Match bland annat. De fick ju ett riktigt genombrott här när de rapporterade och skulle lansera sitt tobaksfria snus som heter Syn i USA på bred front. Där fick de en riktig skjuts i aktiekursen. Ska bli kul att se vad Tobbe tycker om den. Men utöver det så har vi också Johan Wallenberg kommer till studion. Han har varit här ett par gånger förut. Han är då alltså bostadsmarknadsreporter. Vi hade ValueGuard-statistik som kom igår. Han skrev en lång artikel om det som har studsat i de flesta svenska tidningarna. Och det kom också lite statistik från Statistiska centralbyrån såklart i morse gällande bostadsbyggandet. Så vi ska snacka med honom hur det går där och om bostadsmarknaden, det här tappet vi har haft, den här avvaktande bostadsmarknaden vi har haft nu i ett och ett halvt år. Om den ska fortsätta eller om det finns något ljus i tunneln. Det beror ju väldigt mycket också på hur belåningsgraden ser ut, hur Riksbanken klarar sig, om de kommer fortsätta höja i år eller om de kommer sänka. Vi fick ju lite inflationsstatistik i morse också. Jag såg att den var svagare än väntat och då pekar ju det mot att de kanske inte vill höja så snabbt som man hade tänkt tidigare. Men allt det här om en liten stund, först tycker jag att vi kollar lite grann på Stockholmsbörsen. OMXS30 just nu plus 0,44%. Jag hade skrivit i mina anteckningar hade jag skrivit att den öppnar lite trevande. Det stämmer väl fortfarande, 0,4 är inte jättestarkt i ljuset mot vad vi har haft de senaste två månaderna sedan årsskiftet egentligen. Det är där botten var och sen så har Stockholmsbörsen bara raketat iväg. Plus 0,44 i alla fall, svagt positivt. Och som jag sa så var det inte jättemycket rörelser på de stora bolagen. Om vi kollar på large cap till exempel så just nu så ser jag att både Lundin Petroleum ligger i topp, Tele2 ligger i topp. Det är två stycken som jag vet har fått rekommendationsförändringar. Lundin Petroleum av Royal Bank of Canada, förkortat RBC, och det är nog så ni känner till det. RBC har alltså höjt Lundin Petroleum i en rekommendation. Också Tele2 har fått en rekommendationsförändring, fast av amerikanska storbanken Goldman Sachs. Och i andra änden av large cap-indexet så hittar vi Lundin Mining. Ett till Lundin-företag faller 4,4%. Vad är det som har hänt där? Jo, det är också Goldman Sachs som har varit där och petat och satt en reksänkning på dem istället. Så att det verkar som att det är rekommendationerna som styr vad som händer på storbolagslistorna idag. Kollar vi lite längre ner istället, kollar vi på midcap till exempel. Där har vi i alla fall rapporter och det är ju kul det. Nederman, verkstadsbolaget, stiger 6% idag. Var en okej rapport, lite bättre än väntat när vi kollade på estimaten gentemot vad analytikerna trodde. Men framförallt så var det ett ganska positivt vd-ord som sa att de såg väldigt positivt på businessklimatet för 2019. Och det är flera som också har sagt, varit lite järva sådär och sagt att de sett positivt på 2019. Men Nederman backar också upp det med att ge en liten utdelningshöjning. Så där sätter man i alla fall pengar där man sätter orden också. Att man vågar spendera pengar, skicka ut pengar, behöver inte vara så defensiv som många har varit. Utöver det så har det varit lite småbolagsfokus idag. Vi har en rapport från Paradox. Jag säger småbolag eftersom att den finns på First North. Men det är ju faktiskt, jag tror att det är näst största bolaget på First North. Ett market cap på drygt 17 miljarder. Så det är ganska stort ändå. Skulle definitivt få plats på de större listorna också. Men av någon anledning så ligger de kvar på First North. Kanske lite skönare redovisningsregler där, vad vet jag. Och också Bahnhof rapporterade idag. Det är också ett av de större bolagen på de mindre listorna. De ligger ju på Spotlight, om jag inte minns fel. Marknadsvärde på 7 miljarder så är det absolut största bolaget på Spotlight. Rapporterade idag svagt negativt i kursreaktionen såg jag att det var.
Och med det, ja, kan vi också prata lite grann om Leo Vegas som jag också hittar på Midcap. De stiger ganska kraftigt idag, de stiger fjärde mest och 4% ser när jag kollade mina siffror här. Jag var tvungen att leta rätt på Leo Vegas. Leo Vegas låg ju förut på large cap-listan, så det är därför jag blir lite fintad när jag hittar dem nere och harvar i mid cap-listan. De blev flyttade här i årsskiftet, strax före jul så var det så att de fick, då gjorde Nasdaq sin lilla omstrukturering där, skickade ner Leo Vegas alltså till mid cap-listan. De hade tappat så pass mycket. Jag kan ju ta upp en liten graf åt er och visa hur mycket den har tappat. Det kan ju vara kul. Här har ni bild ungefär. Och det här är då alltså, om vi tar det på, ja det här är från föregående år, så det är december 2017 ni ser längst till vänster i bild. Här uppe vid toppen så handlas Leo Vegas till 112 kronor per aktie. Och sen så har det varit slakt och slakt och slakt. Och idag så handlas de på 36 kronor. Då är det kanske inte så konstigt att de numera bor på midcap-listan. Men idag så stiger de alltså lite grann. 4% ungefär sa jag. Och det är en rekhöjning från DNB som ligger bakom det där. Hörrni, nu börjar det bli dags att skicka över till Tobbe Rosén. Och när Tobbe Rosén är klar, det är då Johan Wallenberg, bomarknadsreporter, kommer att gästa i studion och ska snacka om det är dags att sälja sin bostadsrätt eller inte. Det ska vi alltså ha om en liten stund. Men nu blir det Tobbe Rosén som kör teknisk analys. Här kommer han. Varsågoda. Tack för det, Jan. Då ska vi se hur det ser ut på börsen idag. Det har gått ungefär en halvtimme som det brukar vara när jag spelar in då. Och igår så blev det ju den sjätte dagen i rad med uppgångar. Och många index ser nu lite stretchade ut nu. Det gäller de korta momentumindikatorerna på ovansidan. Och det är efter 8 veckors mer eller mindre konstant uppgång så är det i stor risk, en förhöjd risk för att vi ska få en rekyl. Men än så länge så är volymbalansen positiv och jag tror att det är mycket som talar för att rekylen inte blir så djup, i alla fall så som det ser ut just nu. Tittar på OMXS30 så ser vi att det har öppnat svagt, svagt uppåt idag. Och det är efter gårdagens doji som vi ska titta på om en liten stund. Och i DAX så noteras en uppgång med 0,3% och det är Swedbank, H&M, Tele2, Nordea och Essity som just nu väger mest av den här uppgången som vi ser. Medan Volvo, Atlas Copco och Sandvik tynger. Sandvik för övrigt som jag ska titta på, Atlas Copco också om en liten stund. Så här ser det ut om vi tittar i DAX-grafen och det är spännande lägen både i OMXS30, inte så kanske lika spännande i DAX, men de amerikanska indexen också. Vi har ju haft en uppgång som är mer än en normal årsuppgång och i förra veckan så tog sig kursen upp över 200 dagars glidande medelvärde, den här svarta tjocka linjen. Och för tillfället och än så länge så noteras OMXS30 som en stigande kil och utbrott från stigande kilar det sker i de allra flesta fall söderut. Dock inte alltid och de gångerna det inte sker söderut utan att det bryter ut upp genom den här stigande kilen så kommer jag ändra den till en stigande trendkanal istället. Och bryter det ut upp över den här nivån så ställs ju siktet in mot de toppar som vi hade här i höstas innan vi såg det här branta nedstället som då accelererade och blåstes ut i samband med årsskiftet här under slutet på december. Så vad kan vi då tro om det här? Jag tittar rent statistiskt så är det mycket som talar för att vi är på väg mot en kortare rekyl. Dock ska vi komma ihåg när vi har så här många dagars uppgång och så här många veckors uppgång att det inte är jättemånga tillfällen vi har att titta på. Och det gör att analysen blir betydligt mer osäker än annars då. För få träffar helt enkelt. Men undertonen är som jag ser det nu positiv både på kort, medel och lång sikt. Men på kort sikt så är det då något lite överköpt. Det som är intressant att se, nu har jag inte läckt dit den här, men den 4 januari så bröt kursen upp över min korta sentimentsindikator i form av VMA8. Och vi har inte haft en enda dagsstängning sedan dess, utan så fort vi har kommit ner till EMA8 så har köparna stått och väntat och sugit upp säljtrycket. Och EMA8 hittar vi här
lite strax ovanför den nedre begränsningen i stigande kilen. Så summa summarum så är det här ett väldigt positivt utseende, och även om vi får en rekyl så tror jag med tanke på den positiva volymbalansen att det ska det mesta, det ska inte mycket till, men det mesta talar för att vi ska få en vändning innan vi har fått en ny lägre signifikant lågpunkt. Så jag tror att siktet är inställt på lite längre sikt upp mot de här nivåerna, förlåt, kring 1680. Men vi ska också naturligtvis komma ihåg att det som vi ser här och ända tillbaka till den 27 april 2015, det är ju ingenting annat än en gigantisk konsolidering. Och i konsolideringar så vet vi att det ofta blir tvära kast och slag i handel och skvalpigt. Så när vi kommer upp hit eller närmare oss, sen när vi kommer upp mot ett motstånd, så inte sällan så bryter det ner strax innan, som vi såg här och som vi såg här och som vi såg här. Så inte sällan så bryter det ner precis under den här nivån. Så när vi närmar oss den här zonen här uppe, om och när vi gör det, så ska vi vara beredda på att det kan bli tvära kast. DAX skvalpar omkring i en trading range som inte har tagits ut, en liten kortare trading range här då. Fick igår en doji-liknande candle, men faktum är att idag så utmanas taket i den här då. Och den här fallande motståndslinjen som förbinder topparna sen i somras. Och om den nivån tas ut, det här är ju väldigt, väldigt gott om motstånd på ovansidan i form av nacklinjen för den här gigantiska huvudskullarformationen vid 11,5 ungefär. Och sen de tidigare vändningsnivåerna som vi har. Men även här på kort sikt så har vi ett ganska så positivt utseende, tycker jag, i form av en stigande trendkanal som ser ut så där då. S&P 500 ser ut så här, ganska likt den svenska börsen, även om de här, så får naturligtvis även ta hänsyn till valuta. Faktorn då, dollarn är ju väldigt stark återigen mot den svenska kronan. Men hur som helst så ser vi att vi har ju de här höstens toppar och primärtrenden som nu togs ut även här då förra veckan. Men nu möter ju de här motstånden från 28.00 upp mot 28.17. Siktet, samma sak gäller här, sedan den 4 januari så har inte en enda dagstängning skett under EM8. Volymbalansen är även här positiv nu, och köparna kommer som sagt tillbaks väldigt snabbt, har gjort hittills i alla fall efter vi har fått en rekyl eller en negativ candlesticksformation, och det är ett styrkebesked. Men samtidigt så ser vi lite tecken på, det ska vi också hålla koll på. Vi har ju en stigande trendkanal, anser jag, men den senaste tiden så har vi fått någonting som kanske kan vara en tendens till lite flackare toppar. Vi ser att det inte alls samma tryck som vi hade upp de här topparna, inte alls samma tryck mot de här topparna. Om det sen då är ett tecken på att köparna håller på att köra slut på bränsle, eller om det bara är en lite lugnare uppgångstakt ett tag här innan spänningarna minskar och mentala ankarna hinner i fatt och priset drar vidare uppåt, det vet jag inte nu. Men även här, efter den här kraftiga uppgången, så är det stor risk för att vi närmar oss någon form av rekyl. Hur djup den blir, med vilken kraft och vilken volym som den här rekylen då kommer att effektueras, det kommer då att visa hur stark den underliggande optimismen för tillfället är. Sen har vi då lite aktier som ser intressant ut, tycker jag. Vi ska börja med Skanska, som befinner sig i en så kallad squeeze. Det innebär att Keltnerbanden just nu är fångade som en slang. När man klämmer på en slang så är Keltnerbanden klämda innanför Bollingerbanden i en så kallat extremt kortsiktigt lågvolaläge. Och efter sådana här lågvolalägen så får vi ofta, när vi bryter ut från dem, så får vi oftast kraftiga rörelser. Det vi däremot aldrig vet på en sån här, det är om utbrottet ska ske uppåt eller neråt. Vi har en del negativa signaler, tycker jag, är ganska. Dels att den inte riktigt har hängt med upp här och inte tagit ut den här toppen. Lite tendens till negativ volymbalans också de senaste dagarna. Och dessutom så ser vi att under nedställen här, speciellt nu den senaste tiden, så ser vi att just under nedgångsdagarna så har volymen tilltagit, och det är inget positivt tecken när vi vill se en positiv stigande trend. Så därför så finns det absolut en viss risk för att Skanska bryter ut söderut från den här squeezen. Men
Jag sa att det finns en risk för det, men det kan precis lika bra bli norrut. Och blir det norrut så har vi, ställs ju siktet in först och främst mot det här gapet som vi har här strax ovanför 170. Men framförallt mot de här tidigare topparna som vi hade i höstas då. Men vilket av det blir, det är naturligtvis för tidigt att säga ännu. Jag skulle vilja hålla en liten övervikt för att det blir söderut, men jag har haft fel för. Det var Skanska. Sen har vi Autoliv. Har jag varit ganska negativ till under en längre tid. Men jag tycker vi ser att Autoliv visar tecken på att pigna till. Vi har en kanske någon form av bottenformation här. Vi ser att vi har fått en serie med små dock men ändå nya högre lågpunkter. Och om nu den här fallande motståndslinjen tas ut, följs av en ny högre lågpunkt och dessutom att kursen bör hålla sig ovanför de korta medelvärdena här, så tolkar jag det som positivt. Och samma sak om vi nu ser att MACD och procent PO-indikatorn bryter upp över nollan och börjar visa på ett mer positivt momentum under uppgångsfaserna, så är det goda förutsättningar för att Autoliv faktiskt har mejslat ut en botten. Tele2, förlåt, det var Autoliv, Atlas Copco vi här, som också ser intressant ut. Tittar på Atlas Copco så har vi också den här tendensen till en stigande kilo, utbrott från stigande kilo som jag sagt bryter i de flesta fall ut söderut. Och jag tycker det ser lite grann ut som att lite svaghet. Vi ser att MA200, primärtrenden, lutar ju tydligt neråt. Kursen är nu uppe vid den här motståndsnivån som MA200 utgör då. Och lite tycker jag övervikt för att vi ska få ett utbrott ner från den här stigande kilen. Blir det då uppåt så kan det bli en riktigt ordentlig resa. Ofta blir det så när vi har fallande trianglar eller vi har stigande kilar där vi normalt får utbrott söderut. Så när det blir motsatsen, vilket sker hyfsat ofta, så blir det oftast då väldigt, väldigt kraftiga rörelser, för så många har räknat med att det ska gå på ett visst håll, för det är så uppenbart och tydligt. Tele2 fick inte Tele2 någon höjd rek idag, har jag för mig. Jo, Goldman Sachs, nej, inte höjd rek, men de upptar bevakningen med, jo, kanske i köprekommendation då eventuellt, ja. Här är ju ett jätteintressant läge. Tele2 har ju pignat till lite grann, tagit sig upp över primärtrenden och är nu uppe över de här topparna som vi hade i somras och i november. Är med ganska bra momentum. Vi ser att G-krafterna börjar sortera upp sig för uppgång. Får vi nu rekyler här som inte punkterar viktiga stödnivåer här då, så är det goda förutsättningar, tror jag, för att Tele2 så småningom bryter ut uppåt. Om det visar sig att det här blir ett falskt utbrott bara någon eller några dagar och sen att det vänder ner, så kan det mycket väl bli en törtelsop för nedgång. Men just nu så trycker du på för uppgång. Sandvik tycker jag, jag pratade om Sandvik, det kanske var förresten på hos mina prenumeranter. Kan det vara att, i alla fall här fick vi en så kallad ILL-formation. Det bryter upp över Ichimoku-molnet och lagging line också tar ut det. Det brukar vara en långsiktigt väldigt bra signal. Och det har det gjort när det gäller den setupen har vi haft i Sandvik. Men aktien har stigit så pass kraftigt så att, som jag sa igår, så har den blivit överköpt. Och risken är ganska stor för en rekyl. En rekyl som jag tycker att man absolut... Det var ju alldeles... En rekyl som man definitivt ska bevaka. Och när vi i samband med den här rekylen får positiva candlesticks-formationer, så är det mycket som talar för att vi ska få en fortsatt uppgång från den här nivån. Skulle däremot OMXS30 klappa ihop, så kommer ju det naturligtvis att tynga även Sandvik här framöver. Sen lite valutor som vi också brukar titta på. Jag har ju sagt att jag är positiv. I och med att vi har brytit upp över den här nivån, så är jag positiv till euron jämfört med den svenska kronan. Och jag sa när jag tittade på den för några dagar sedan att nu är vi nere kring 20 dagars glidande medelvärde och förutsättningarna ökat för att vi återigen ska upp mot taket i den här stigande kanalen. Och idag så passerar vi den med en väldigt kraftfull candle, måste jag säga. Lite överköpt här på kort sikt nu när vi testar av de här nivåerna här borta.
Dollar SEK, samma sak, positivt till dollarn också. Svenska kronan tar stryk även mot den idag. Och dollar SEK är nu på väg upp, även här upp på väg mot taket i den här kortsiktigt fallande stigande kanalen då. Behöver nog snart bli en liten rekyl även här för att man skakar på för uppgång om man nu vill göra det. Kopparpriset har jag ju varit tidigare negativ till, men sen någon vecka tillbaks så här borta så ritar jag en stigande kanal även här och tror att kopparpriset kommer att stärkas, både ta ut primärtrenden och så småningom den här motståndsnivån som vi ser med toppar och vändningsnivåer tillbaks till i somras. Och det gäller samma sak för guldpriset. Jag är väldigt positiv till guldet. Har varit under rätt lång tid nu. När vi kommer upp kring taket i den här stigande kanalen kan vi vara beredd på att det inleds någon form av rekyl. Och den rekylen är absolut köpvärd så fort vi kommer ner till någonstans mitten på kanalen och ner mot golvet i den här stigande kanalen. Så fort vi får en positiv candlesticksformation så kan vi absolut haka på för uppgång. Tills dess att någonting annat visas, och det gör det inte just nu i guldpriset. Rolypriset, jag har pratat om den här rangen som har fångat Roly Brent då, och jag har sagt att får vi nu en ny högre lågpunkt än de här som vi har haft här och ett utbrott upp över den här, så kommer ju övergåld bli något lite mer positivt till rolypriset också. Nu har det brutit upp där och siktet är inställt mot primärtrenden till att börja med. Sen har vi fått en hel del önskemål och det plockar ju Martin då som vanligt ut de 14 stycken får man med då varje gång. Och vi ska börja med Africa Energy som jag tittade på senast den 26 februari förra året då ju naturligtvis. Nej, vänta lite här. Det kommer siffran den 26 februari. Jag får titta rätt kolumn så blir det bättre. Jag tittade på Africa Energy den 18 i 12 gjorde jag. Och då var vi ju här borta. Det stämma. Här. Jo, det kan det stämma, absolut. Nu ska jag se. Jag bara måste läsa rätt innan till. Jag gör ju så med alla de här genomgångarna som jag har, så skriver jag upp vad jag har sagt och vad jag tror och så, bara så att jag kan hänvisa till vad jag sa förra gången och vad jag trodde förra gången. Och som jag har sagt så många gånger tidigare, så är det här inte någonting ni ska se som köp- eller säljrekommendationer, utan jag bara talar om vad jag tycker med C-grafen, och ibland blir det rätt och ibland blir det fel. Så är det bara. Då sa jag att än så länge så är den här rekylen hälsosam och goda förutsättningar för att vi så småningom återigen ska få ett utbrott upp över den här nivån. Skulle däremot den här nivån här nere vid en krona punkteras, så tror jag att säljtrycket tilltar, sa jag då. Nu så har vi fått, ja, vi fick ett utbrott då, vilket utbrott sen? Ett utbrott upp till 2,90 var det någonstans här då, 2,90 prick. Och sen har vi då fått en rekyl som har kommit ner till, och det här är en viktig nivå nu. Vi har alltså fått en rekyl som har lämnat tillbaks 62% av den här uppgången sedan startskottet och i början på mitten på december. Om det skulle visa sig att 1,73 inte håller, så kommer husen, jag har inte med MA200 här, men den ligger här nere någonstans, då kommer troligen MA200 att kalla tillbaks, husse kalla tillbaks hunden. Men om den här nivån håller och bör plocka tillbaks 50 och FIB 38 nivåerna, så är det nog så att vi kan se fram emot en ny uppgångsfas. Och just nu så ser vi, men när vi väl kommer upp eller under, upp över 38% nivån eller under, alltså fått en rekyl som är mer än 62% av den totala uppgången, då brukar priset gilla liksom inte vara i det här ytterlägena. Då brukar det ganska tydligt ta sig tillbaks ner till ursprungsläget, i detta fallet en krona. Men det är vi inte nu, utan nu höll ju nivån i alla fall än så länge, och då är det goda chanser för att vi faktiskt är på väg att inleda nästa uppgångsfas. Attendo följer kraftigt här i samband med rapporten och behöver nu ta tillbaks 50% nivån av det här gapet. Nu har det gapet än så länge bjudit på ett tufft motstånd, och så länge vi inte kommer tillbaks upp där och inte ta tillbaks 50% nivån, så tror jag att de här uppstudsarna, att det är större risk för att det sen blir ett tilltagande säljtryck. Så jag är negativ till den här aktien för tillfället. Sen har vi då Fortnox. Här tittar jag på den här aktien den 13 november, och då var vi här borta, och då sa jag så här, vi var här.
Vi ser en viss tendens till avmattning här. Vi hade ju ett ganska bra tryck upp mot den här uppgången som vi hade här. Och sen så ser vi att nästa topp kommer på en lägre nivå. Nästa topp ytterligare lägre med brantare vinkel. Och när vi då har den här typen av utseende så sa jag förra gången att jag ser en viss risk att den här aktien håller på att rulla över, som jag uttryckte det då. Och när det håller på att rulla över, då får vi en topp och sen så blir det lite pyspunka först. Det blir inte någon sån här dramatisk nedställ. Men vi ser lägre toppar, lägre bottnar, och siktet är ju då först och främst inställt mot primärtrenden. Nu kom vi ner till primärtrenden och en liten bit förbi, men sen så stod köparna där och väntade på att suga upp det här säljtrycket, och det har de gjort och tagit upp kursen ovanför primärtrenden, fick ett återtest ovanför den här fallande tidigare motståndslinjen och är nu uppe vid toppen som vi hade här i augusti. Så fått också absolut pigna till igen, och vi har tyvärr en liten tendens till en, både när vi tittar på MACD här och lokalt, så har vi en tendens till en negativ divergens när vi kommer upp här. Men det behöver inte alls vara så negativt, utan det är helt enkelt bara att de mentala ankarna behöver en pausformation för att samla upp och få med oss dem, och sen att det blir mindre spänningar till medelvärden lite längre ner här då. Så att jag tycker att det ser ut som att Fortnox håller på att ladda för ett nytt utbrott uppåt. Sen har vi då Haldex. Titta, jag har inte med när jag tittar på den. Vi ser, jag hade skrivit någonting där. Jag står inte samma. Det vi ser nu i alla fall, det är att vi har en negativ volymbalans. Vi har en tendens till ett avtagande säljtryck. Vi har inte varit lika brant neråt mot golvet i den här fallande kanalen senaste tiden. Men än så länge så har ju aktien präglats av nya lägre toppar som har följts av nya lägre lågpunkter. Så länge vi ser det mönstret hålla i sig, så är det stor risk för att vi ska vidare söderut. Som sagt, en liten tendens till avmattning i nedgångstakten, men jag tycker inte att det räcker för att jag ska svänga och bli neutral, utan jag är fortfarande negativ till Haldex. Hoist Finance har vi här tittat på den 21/12, och den 21/12 så var vi typ här borta. Vi hade fått nedstället, och då sa jag så här. Ett allt mer negativt säljtryck, alltså tilltagande säljtryck. Vi har en tendens till stöd kring 40 kronor. Och det kan vi konstatera att det stödet har stått pall även efter rapportsiffrorna som vi fick häromdagen. Och håller den nivån, så kan det mycket väl vara så att det håller på att bygga någon form av botten. Men troligare är ju att nivån kommer punkteras och då leda till ytterligare tilltagande säljtryck, så som jag ser det. Så jag tycker det är ett negativt utseende i Hoist Finance fortfarande. Image System har vi här. Tittar jag på senast den, jag har inte heller skrivit upp, nej, nu länge sedan då. Men det vi kan konstatera är att vi har fått lite högre toppar, följt av högre bottnar. Dock så blev den här toppen lägre än den som vi ser här borta, och det är väl inte riktigt, riktigt bra. Så att jag är fortfarande, och jag kan man tycka att ja, men det är väl marginellt och det är bara en svans. Jo, det är möjligt. Men det är det vi ser och det vi har att gå på, och det är det som har, helt enkelt har ju köparna gett upp innan de har vågat utmana den här nivån. Och får vi nu lägre lågpunkter följt av nya lägre pivottoppar här, så tror jag att det kommer trigga ytterligare nedställ i Image System. Så jag är fortfarande svagt negativ till aktien. Lime Technology har vi här. Och här såg vi en brutal uppgång. Men sen så har det då inte orkat fullfölja det. Jag tror att det är ganska stor risk för att vi kommer få se en nedgång. Vi har just nu en notering, eller hade inför dagen en notering 28% över det övre Bollingerbandet. Jag tror det är ganska stor risk för att vi kommer tillbaks söderut i den här aktien en bra bit till innan köparna så att säga suger upp säljtrycket. Sen har vi Metacon, och efter den här uppgången på i princip 300% och en Bollingerbands bredd som är 82%, så är det stor risk för att vi ska vidare söderut. Jag tror att det kan vara ganska
stor risk för att vi får en lokal topp här och ett nedställ som kan bli ganska så djup mot tidigare lågpunkter, kanske till och med ner mot en krona eller någonting sånt där. Men det kan finnas annat fundamentalt som jag inte har koll på som gör att det motiverar den här uppgången, det kan inte jag säga. Men tekniskt så tror jag det är ganska stor risk för att aktien ska ner. Sen har vi Net Insight, där kom det siffror i fredags. Den 7-12 så sa jag att de 240-nivån, den här nivån, om den håller så är det goda förutsättningar för vi kommer få se en botten, punkteras den så tror jag att det blir tilltagande säljtryck. Så fick vi en ny återigen, köparna gav upp på lägre nivå än tidigare topp, punkterade den här nivån och sen har kursen fortsatt ner då. Och inte förrän vi 1,85 här nu så ser vi återigen tecken på att köparna kanske suger upp säljtrycket. Men om den här nivån punkteras så är det stor chans att vi ska ytterligare ner till startpunkten. Jag tror att det är risk för tilltagande säljtryck i alla fall om 1,85 kommer att punkteras. Liten tendens till en positiv divergens här, så kanske någonting positivt är på väg att inträffa. Men för tillfället, så länge vi får nya lägre pivottoppar och följs av nya lägre bottnar, så är det ingenting som tyder på att köparna är på väg tillbaks. Resource Holding tittar på den 4 september så att det var en intressant fallande triangel. Punkteras den så är det stor risk för att vi ska ner till primärtrenden, dit kom vi. Sen punkterades även den och vi har kommit ner hela vägen ner här till den här nivån som vi hittar vid 53-54 kronor. Jag är för tillfället neutral. Vi har kommit tillbaks upp till den här helt platta primärtrenden. Och så länge kursen skvalpar omkring den här rangen så är jag helt neutral till Resource Holding. Saab tittar på den 4-12 och då sa jag att det är mycket som talar för en ny lägre topp. Och att det blir skvalpigt mellan 380 kronors nivån och här ner mot 300. Kursen är fortfarande kvar där och tagits upp till den platta primärtrenden men har nu återigen börjat falla ner. Jag tror vi ska täppa till det här gapet till att börja med, se ifall köparna sen kommer tillbaks. Jag tror att det som sagt, som jag skrev om dagen, så tror jag det är, eller igår var det, så tror jag det är en gap-täppning på gång här. Skistar har hållit på ett tag här nu och laddat upp med allt lägre vållar kring den svagt stigande primärtrenden. Bryter vi ut upp från den här så är det stor chans att vi ska vidare norrut, men om vi bryter ner och sen så småningom punkterar den här lågpunkten som vi har här borta kring 100 kronor så tror jag att säljtrycket kommer tillta. Jag är svagt positiv till Skistar fortfarande. Spectra Cure har vi här och här kom det siffror i fredags. 25 maj förra året så sa jag att det är vissa tecken på att aktien håller på att rulla över, sa jag återigen då. Och det gjorde den. Vi kom ner, skulle behöva ner, visade sig till 5,25 innan köparna vågar sig tillbaks. Och det har de gjort nu. Ny högre pivottopp, ny högre lågpunkt och håller på att utmana den här toppen. Så att det är någonting som har gjort att jag är svagt positiv till Spectra Cure nu istället då. Swedish Match slutligen har vi här. En aktie som ju steg brutalt. Titta på den här aktien senast den 11 december. Då var vi här borta. Och då sa jag att, det var här borta var det. Stämmer det? 11 december, då var vi här. Så nu har vi kommit ner, vi har en positiv divergens och vi fick en bullish engulfing. Det blev inte mycket av den, det blev ett falskt. Sen fick vi en ny kraftigare bullish engulfing med en tydlig tilltagande volym. Och det blev vändningsnivån, så vi kom inte riktigt där när vi tittar på den senast. Men sen har aktien tagits upp till primärtrenden, upp genom den här fallande motståndslinjen och noteras nu kring taket i den här kortsiktigt stigande kanalen. Lite kortsiktigt överköpt kan behövas en rekyl, men jag tror att Swedish Match kommer att fortsätta norrut efter det här. Efter en eventuell rekyl. Och med de orden så lämnar jag ljudbild över till dig i Stockholm igen. Tack så mycket för det, Tobbe Rosén. Fina analyser som vanligt. Hoppas att ni njöt av den. Nu ska vi njuta av en annan passage i programmet och den består av Johan Balenberg, bomarknadsreporter. Välkommen till studion. Tack så mycket. Vi fick in lite statistik, ja, dels i morse och också igår från Valueguard. Vad är det för någonting och vad säger det? Det vi fick, vi kan börja med vi fick igår då, Valueguards boprisstatistik för januari. Som
var ganska, det var intressant. Den var väldigt, väldigt svag. Det var faktiskt den svagaste januari månaden någonsin. Men den steg fortfarande? Ja, eller? Precis. Men januari är den starkaste månaden på hela året. Det brukar priserna alltid stiga väldigt mycket. Är det att folk har varit lediga innan och sen så nu tar vi tag i det nya? Ja, lite så att december är väl en, kan man säga, det är avslutningen på en säsong. Mm. Och det säljs ganska mycket i december. Eller ovanligt stor andel bostäder som ligger ute hela hösten. Och liksom de på något sätt minst attraktiva objekten är kvar till sist. Och då kanske får reas ut i december, trycker ner priserna. Och sen i januari, som du säger, då kommer det in nya. All right. Och de som går då först redan i januari, det är de mest attraktiva bostäderna. Så först har du december mycket oattraktiva bostäder och mycket attraktiva. Så det blir som ett hopp mellan dem. Var det samma trend som syntes i Stockholm som i övriga Sverige? Ja, det kan man säga. Det var väl lite, som sagt, det var svagt. Och i Stockholm var det faktiskt första gången någonsin som bostadsrätter sjönk i pris i januari. Det har aldrig hänt tidigare då i den här välgårdsstatistik som... Okay. Är det ett jätteorosmoln eller vad, hur illa är det? Det är svårt att säga hur de flesta har betorkat det som kanske, som du säger, ingen jätteorosmoln. Men tecken på att det kanske är lite svagare. Ja. Vad säger analytikerna då? Ja, analytiker är väl lite blandade. Man kan säga så här, de flesta tror väl kanske stabilt, lite ned till kanske det ska. Men det är ingen som tror på något fall och heller ingen som tror på någon stora uppgångar heller. De är lite ganska avvakt. Mycket stabilt till svagt ner, kan man väl säga. Okay. Exempelvis, jag pratade med Danske Bank igår efter statistiken. De tyckte att ja, det här är väl början på en ny nedgång. De tror kanske 5-10% till ska bostadspriserna ner. Så de tillhör väl de som tror på så att säga, störst nedgång. Okej, okay, de är mest negativa. Ja, det är bland de mest. Men 5-10% de påpekar när jag pratar med dem att det är inget, vi målar inte upp något nattsvart scenario. Och det är inget fritt fall, utan det är liksom en nedgång till liksom. Ja, men det var ju det vi fick här i, det var väl 1,5 år sedan. Ja, som förra hösten, de tror någon liknande en sån omgång till och sen tror de att det sen vänder upp igen. Ja. Vad är det, finns det något viktigt man kan hålla koll på nu då, om man ska försöka följa den här utvecklingen? Ja, det är väl som utbudet är väl en sån viktig faktor. De har ju sett också i januari här när det kommer svag på att det var ett väldigt högt utbud. Det fanns väldigt många bostäder till salu och det är klart det pressar ju då priserna. Är det det som är köparens marknad då alltså? Ja, lite. Ja, precis. Det blir lite så. Finns det mycket att välja mellan, då blir det ju liksom lättare för köparna och lite svårare för säljarna. Så det är väl en faktor att hålla på. Sen hur mycket som säljs då förstås, det är ju liksom det andra änden. Att det är så mycket som finns att köpa och sen hur mycket som då köps. Det ser man ju att det är ju fortfarande ganska... Det är bra liksom. Det säljs ganska mycket bostäder. Men om vi tar det här och kopplar till räntesituationen. I december så fick vi första räntehöjningen på 7 år om jag har räknat rätt i mitt huvud. Påverkar det här någonting? Ja, det är väl en sån här faktor som kan påverka. Det är ju alltid svårt att veta. Men det är klart att högre räntor innebär ju lägre priser. Men samtidigt har vi haft mycket annat som kanske var lite svårt. Vi har haft den här börsnedgången här i slutet av hösten. Mm. Även om det vänt upp nu och vi har ju liksom sett att hushållen är lite mer återhållsamma. Man konsumerar mindre och man ser att det inte är samma drag. Man är defensiv. Ja, lite mer. Man ser i sina undersökningar att hushållen är lite mer pessimistiska om ekonomin än de var tidigare. Så att det finns ju, kanske nog kan finnas flera faktorer. Du, vi såg ett riktigt, jag noterade det genom att jag såg ett hopp i valutan, i kronan, att den försvagades en del i morse. Vi fick inflationsstatistik. Påverkar det här någonting? Och då följ med mig i resonemanget här att jag tänker att om inflationen kommer in lite svagare än väntat, då kommer inte Riksbanken våga höja, utan de kanske vill skjuta på det på framtiden lite grann. Kan det påverka en bostadssituation? Ja, det kan ju definitivt påverka. Som man sa, vi såg att då kom den här höjningen som du sa i december nu, men sen kommer inflationen in lågt här och många har väl trott att det kanske blir någon höjning till i höst, lite osäkert, men nu blir det ännu mer osäkert om den här höjningen verkligen blir av då i höst när inflationen är låg. Aha. Ja, jag får tacka så väldigt mycket för att du kom hit, Johan Wallenberg, och tack så mycket. Välkommen åter får jag säga också. Och innan vi avslutar den här sändningen så ska jag också ge en liten recap. Det tycker jag i alla fall jag är roligt att testa min kognitiva förmåga. OMXS30 plus 0,13 just nu. När vi inledde så var vi väsentligt mycket högre, plus 0,44. Kul med siffror så där. Och då pratade vi en del om large cap och då sa jag att det var rekommendationsförändringar som styrde large cap. Det kan det väl fortfarande vara, för i botten hittar vi Lundin Mining och de blev ju sänkta av Goldman Sachs. Och på uppsidan så var det Tele2, den ligger inte riktigt lika högt upp längre, plus 1,5%, så det är i alla fall fortfarande en ökning. Och det är också
Goldman Sachs höjning som ligger bakom den. Också Lupe, ännu ett Lundin-företag, också rekhöjning, men jag tror att det var Royal Bank of Canada bakom den. Vi pratade lite mer ner mot midcap-listorna. Jag visade till exempel en graf på Leo Vegas som hoppat ner till midcap. I december så blev de ju nedpetade från large cap till midcap, och det är väl för att de har tappat så otroligt mycket då. Men det ser positivt ut idag i alla fall för Leo Vegas rekhöjning och stiger 5%. Det var DNB som ligger bakom den. Vi har fått rapporter också, det är fortfarande rapportsäsong, jag har inte glömt. Det är Nederman som stiger mest idag på midcap, 6%. Det var en okej rapport, en ganska positiv rapport, men framförallt så var det så att vdn pratade positivt om 2019 och backade upp orden genom att bjuda på en liten utdelningshöjning. I botten på midcap så har vi Scandic Hotel som också rapporterar idag. Sen pratade vi lite mer om de ännu mindre bolagen, i alla fall de ännu mindre listorna. Vi pratade om First North-bolaget Paradox, det är den svenska spelutvecklaren alltså. 17 miljarder i market cap, så litet är det ju faktiskt inte. De stiger idag också, en kanonrapport. Också Bahnhof, störst på Spotlight Stock Market, har rapport idag, men det var väl svagt negativt, minus en dryg procent där. Och efter det så hade vi Tobbe Rosén som gjorde teknisk analys. Det var ett långt avsnitt idag, och slutligen här som precis lämnade mig var Johan Wallenberg, bostadsmarknadsreporter på Nyhetsbyrån Direkt. Jag får tacka så mycket för att ni har hängt med mig. Ge mig gärna en tumme upp och prenumerera på kanalen, så ses vi snart igen.